De dadlar du återgår, river i din röv idag. Fundera på det turkiska talesättet, kära kollegor. Turkiska pansarfordon som EU finansierat försökte riva det grekiska gränsstaketet i Evros. Turkiska kustbevakningsfartyg som EU finansierat försökte ramma svenska och finska fartyg som patrullerar för Frontex i Medelhavet. Igår lämnade Turkiet in en ansökan om att få delta i EUs militära samarbete PESCO. Idag står därför en trojansk häst fylld med dadlar vid Bryssels portar och valet är vårt. Herr talman, EUs miljardrullning till Turkiet må skapa lugn idag. Det är ett bedrägligt lugn. På sikt stärks Erdogan av EUs konflikträdsla. Hans automatiska och islamistiska projekt göds av våra skattepengar. Frosseriet i dadlar måste få ett slut. Annars blir det inte roligt imorgon.